Då tar vi och kör igång det här snacket kring bolag med att prata om något som inte är bolag. Logiskt då. Jag sa det inledningsvis att jag skulle prata om något som heter enskild firma. Som för att liksom ha något att jämföra med när vi pratar om andra bolagen också. Enskild firma kan jag också tänka mig utan att ha någon som helst statistiskt underlag på det här. Det är ganska vanligt att man startar som sitt första företag. Och det kommer jag till kanske vad det kan bero på. Det är när en privatperson driver näringsverksamhet i eget namn. Alltså det är ingen egen juridisk person och en privatperson, det vill säga man är ensam också. Det är ingen sammanslutning, det sa jag också inledningsvis. Så att det här tillhör egentligen inte associationsrätten, för det är ingen sammanslutning av medlemmar, utan man är själv. Man agerar i eget namn egentligen så. Organisationsnummer ska det ju stå. Skoj. Är samma som den enskilda näringsidkarens personnummer. Det vill säga, om man tittar på vem som har ingått ett avtal i den enskilda firmans, när det gäller enskild firma, ja, då är det, om jag har en enskild firma, då är det jag med mitt personnummer liksom, som står för avtalet. Om det hade varit en juridisk person, som vissa av bolagen är, då är det ett organisationsnummer som liksom står som ansvarig för avtalet man har ingått, till exempel. Det har jag sagt att det egentligen inte tillhör associationsrätten eftersom det saknar medlemmar. Firmanamn, ja det är från början det egna namnet, det vill säga Daniel Högvall om jag hade startat en enskild firma. Men man kan också välja något annat. Och då kan man registrera det hos bolagsskyddet och då erhåller man något visst namnskydd och sådär. Vi pratar mer om namnskydd i lektion om immaterialrätt i ett annat tillfälle. Kan ha anställda, dock inte fler medlemmar som jag sa. Det vill säga, ja absolut, man kan ha anställda. Så att man kan ju vara flera i företaget, men det är bara en som är ägare. Och vad finns den enskilda firmans reglering? I massa olika lagar. Det är inte samlat på något sätt som vi kommer se i bolagsformerna. Lika tydligt i alla fall. Ni kan, och det är inte för mig så jätteviktigt att ni sätter in i det här de olika lagarna kring enskild firma för att vi kommer mest prata om bolagen sen. Men man kan hitta massa om detta på nätet. Jag la en länk här. Den är klickbar i min digitala version av det här presentationsmaterialet. Som i vissa fall ligger i anslutning till den här filmen. Det gör det kanske inte om ni hittar den på YouTube, men annars så kan ni be mig om dem. Såklart. Skicka ett mejl. Så är det med det. Man kan också säga att det behövs egentligen inget avtal här. De andra bolagsformerna, när vi tittar på reglering kring det, så kommer vi se att mycket regleras genom avtal. Här behövs det inget avtal, för jag är ensam som bolagsman eller som företag. Näringsidkare heter det i det här fallet. Jag blandar ihop begreppen. Näringsidkare heter när det är enskild firma. Enskild näringsidkare. Hur bildas den enskilda firman? Genom registrering hos Skatteverket och då får man någonting som heter F-skattesedel. Det här känner ni säkert igen. Kolla på annons på Blocket på någon som ska måla om staketet hemma. Kan det stå. Vi utför målningsarbeten och vi har F-skattesedel. Då vet man att de har rätt att bedriva den här näringsverksamheten. De är registrerade hos Skatteverket och betalar förhoppningsvis sin skatt. Vem får företräda den enskilda firman gentemot tredje man? Vem är firmatecknare? Ja, det är en irrelevant fråga egentligen gällande enskild firma. Av den anledningen att man representerar sig själv när man ingår avtal. Det är bara den enskilda näringsidkaren som får ingå avtal i bolagets namn. Och bolagets namn är ju, nu tänker vi inte firmanamn, för att jag kan ju ha en enskild firma som heter något annat än Daniel Högvall. Men det är jag som är liksom, som är bolaget, som är, förlåt, som är firman. Så att när den enskilda firman ingår ett avtal så gör jag det egentligen i mitt eget namn. Men mitt eget personnummer istället för organisationsnummer som de juridiska personerna har. Så jag agerar i eget namn och binder alltså mig själv. Då behövs det ingen företrädare, för det behövs ingen som företräder mig. Jag får ju göra det själv. Däremot så kan jag ju uppdra åt någon annan i form av en fullmakt att ingå avtal i mitt namn, i mitt företags namn, i min enskilda firmas namn. Ja, och då är vi inne på det här med fullmaktsjuridiken igen. Den kan ni som sagt bara repetera i en separat lektion om avtalsrätt.
Vem ansvarar för firmans förpliktelser? Ja, det gör jag som enskild näringsidkare fullt ut. Och jag har ett enskilt och personligt ansvar. Jag är ensam och jag har ett personligt ansvar. Det vill säga firmans skulder är mina skulder och så vidare. För deras vinsten och förlusten, ja, det är lika enkelt där egentligen. Det går liksom in i min ekonomi. Vi är sammanflätade i min enskilda firma och jag i vår ekonomi. Jag får inkomsten i form av typ som lön på anställning kan man säga. Men jag är också ensamt ansvarig för firmans skulder. Hur beskattas verksamheten? Och jag är lekman på det här området. Jag kan inte så mycket om skatterätt. Jag ger mig på ett försök i alla fall. I näringsidkarens personliga skattedeklaration tar man upp det här. Då som inkomst från anställning. Och det finns alltså ingen särskild bolagsskatt. Utan man betalar då som enskild näringsidkare först någonting som heter egenavgifter. Ungefär som de sociala avgifterna. 2016 motsvarade det knappt 29% då på den här nettointäkten. Och sen beskattas man också som för lön vid anställning. Alltså inkomst på grund av anställning. Och det beror lite på vilken kommun man bor i, men det kan ligga runt drygt 30%, någonting sånt till. Som sagt var, jag är ingen expert på skatterätt. Ja, för- och nackdelar som jag ser det, så får ni tänka hur ni vill och komma på egna för- och nackdelar. Men jag ger lite förslag på hur jag tänker i alla fall. Fördelar, enkelt att starta. Det är ju superviktig fördel egentligen. Jag vill testa en affärsidé lite grann. Enkelt att starta, jag kör igång som en enskild firma. Relativt enkel reglering. Även om den inte riktigt är samlad på samma sätt så är den ju ganska enkel för att ja, man har ju sig själv liksom i firman. I ett bolag är det lite mer att man måste förhålla sig till någon annan ägare, medlem. Så, och då blir det lite mer komplicerat. Den enskilda firman, relativt enkel reglering och därmed enkel att driva kan man säga. Jag hittade inte fler fördelar, det finns det säkert. Men ja, jag tog de här nu. Nackdelar, det är ingen juridisk person. Alltså näringsidkaren handlar i egen person. Och det är ju en jätteviktig nackdel egentligen. Det är jag som enskild näringsidkare som blir bunden med alla avtal som jag egentligen tänker mig ska vara företaget som binds vid då. Och jag har fullständigt personligt ansvar för firmans skulder. Det vill säga, fördel är enkelt att starta, man kan testa en affärsidé kanske. Men gör inte det om affärsidén är att köpa en gruva i Norrland och starta gruvdrift. För en gruva i Norrland kostar en massa pengar och det är klart, det kan gå åt skogen. Har ni då köpt den som en enskild firma, det skulle man ju aldrig göra. Men alltså, då står man där med de där enorma skulderna själv. Man skulle ju aldrig få lån för det såklart. Ni fattar vad jag menar. Det lämpar sig för viss typ av verksamhet. Och det är också så här, det har jag inte gått in på nu, att det finns ofta vissa så här begränsningar i hur stor omsättning och hur många anställda som man kan ha i de olika företagsformerna. När man då måste byta bolagsform, blir något annat. Jag går inte in i detalj på det, men man kan ju också säga att det lämpar ju sig inte för att ha massvis med anställda, jättestor omsättning. För då har du också större risker och har du större risker när du har ett personligt betalningsansvar, ja, då kan det ju gå åt skogen. Och det vill man inte. Så tänk er för innan du startar enskild firma, men gör det om det känns som att man har små risker. Bolla gärna idéer med någon. Det finns ju sådana som i kommunerna som coachar gällande det här med att starta företag. Så det kan man prata om. Ja, enskild firma, är det ett bra alternativ för mig? Och så vidare. Ja, inga fler medlemmar än ägaren tillåts. Det kan man ju se som en nackdel. Men det kan ju också vara en fördel att man är ensam och man behöver inte ta hänsyn till massa andra. Så. Skulle det kunna vara. Fast man har å andra sidan ingen att dela ansvaret med. Ja, det var det jag skulle säga med enskild firma. Bra.